meter är det dit, så 68 kilometer. Problemet är dock att jag vet inte vilken riktning som Lorville är i. Men jag kan fixa det. Men, ni åker i lite fel riktning just nu. Om det är så... vet ni varifrån ni kom? Ja, jag är nära. Där borta, ska ta åka. Men ska vi ta en trip? Ska vi försöka ta en trip bort till Lorville? Det är 68 kilometer. Ja, jag är på. Ska köra Nurse of Rover, ska köra varsin LC och se vem som kommer fram. Ja, ja, vi behöver inte tävla, men jag misstänker att det kan vara bra att vi... Alltså det värsta är att kör vi en långsam så kommer det bli ett helvete, utan det är nog bäst att alla kör en LC. Men vad har alla? Ska, till exempel, ska du med... vänta, Kinrov lever där borta, ska du med? Kör min eget skepp. Fast vi pratar bil. Bil. Bil, vad säger du då? Vad sa du? Har du bil man kan få plats i då? Nej, jag frågar om du skulle ha en egen eller om du ska med eller hur du vill göra. Jag har ingen bil. Du har ingen bil? Vill du ha en egen bil? Jag har bara en rock. Vill du ha en egen bil? Jag har en till Leonas. Ja, det kan nog ta ut. Men Melos, kommer du tillbaka så börjar vi tillsammans. Då får du blir väl lite otrevligt att vi kör ifrån varandra. Ja, nej, jag bara gick ut på general exploration va. Ja, ah, nej, ja, precis. Nu ja, men jag tänkte sen. Raderar Shaders-mappen. Jag ska också försöka... Shaders-mappen, ja precis. Ta bort den helt och hållet från live-folden. Precis. Och sen så startar du om spelet bara så. Så skapar den om hela den mappen. Med innehåll i. Alltså det skeppet vi har är så jäkla nice. Det ser lite ut som typ mal ibland. Men det är ju så fint när man typ ser det. Du menar Tannan eller? Ja. Mal? Ja, alltså... Ja, en fjäril alltså, ja. Ja. Ja, faktiskt. Lite. Minns du när vi körde där marktäckerventet så typ när du lade på bergs... sidan. Mm. Finns det något fordon som inte så jävla brett i hjulbasen? Ja. Alla är lika breda. Alla är... Det står en svart nu på paddan. Alla är ish lika breda. De smalare är ju rocken och så. Det är bara de som är smala. Ja. Hur har de nu tänkt? Alltså, ja, vi vet ju inte hur den här Lynxen, det ska ju komma en Lynx Rover. Vi vet ju inte hur den kommer bli. Vilken, var det Origin det eller nej? Är den här som nej, just det, det är nog helt ny, onämnd. Precis, vi har inte, eller, vi vet bara att den heter Lynx Rover för att den skulle komma med. Först skulle ju Karaken få den, men sen så går de upp den. Nu är det bara, vad heter den, Constellation Phoenix som ska ha den. Oj, det blåser tror jag. Flyger det iväg? Åh nej, nej, åh nej, shit. Klocka inte in i trädet förresten. Det är tydligen den här bilens enda svaghet. Har du lyckats springa dig själv? Ja, checka streamen så får vi se. Checka streamen. Träd? På Hurston? I'm a lumberjack and I'm... Ja, han har faktiskt hittat ett träd. Chop down trees and I work all day. Ja, kommer du med oss? Vi väntar. Jag vet inte. Det med, som ni ser i den streamen så... I'm kind of occupied. Jag ska testa lite. Tack, du sa ett eller vad det är. Känner man inte kan typ... grab gunna bort den. Men nu kanske den är fine, tjej. Jag för mig din bil är ungefär lika snabb som våran, men din har inte boost. Här ser jag. Behöver jag det inte? Har du, är det... Han är den. Ja, det är Exploren typ, eller? Mm, ja. Recon. Men om du vill så kan jag ju spana till, här ser jag. Har du det? Ja,
Eller jag kan ju bara expedita den. Det blir ju gold upp i den till. Vi kan få en Ursa med om du vill. Ursa kan gå på långsam. Har du den här med hjärna på taket eller vad har du? Jättelångsam. Jag spanar till Ursa, det är inga spontaner. Du som en scannerplatta där på toppen. Ja, men det är Recom. Du har en stor feta radar. Så, den här känns så odödlig. Mm. Det är skillnad från hur de var innan. Ja, nej, jag är glad att de är här för att... Kan jag fast köra? Det där är med vad. Hace limonad, den är lo... Blank. Toma. Vad ska vi göra? Tjejer, okej. Va? Vad du sa där, så okej. Vad var det? Spanska. Men var någon som suger på limoncello, hörde jag. Den är Gritos svit. Hoppar vi. Så nu är jag här. Vad är det? Hagibar, filmar du? Ja, vilken är ni? Ja, där, hoppbilen. Ja, det är med på film. Hoppbilen? Nej, det var inte. Det blev inte så mycket hopp. Nej, kör väl en, nej. Ni kör väl en recon? Ja, just det. Så var det. Jag kan nog, du skulle ha en RC, va? Du kan ta den här som jag åkte. Vart var det man köpte Cutlass Red? Orville. Vi är på väg dit, men vi ska ta bil dit. Mm-hmm. Jag tänkte jag kan ta... Till City Cutlass Black. City Gate 1 är närmast. Skulle inte dra till min svära buggy kan då. Eller vem var som skulle ha det? Hälsingen. No. Inom. Nej, jag kommer. Söker. Det är till laget för mig som ska ta någon väg. Så? Ja, sämsta datorn. Har du på V-Sync? Ja, det. Nej, det har jag aldrig på. Oj, där var en sten. Lite. Stenar överallt. Här är träd också. Bara spåna fram på mig. Höger 90 grader. Och nu händer någonting. Oj. No. Stor sten. Laggar det? Lagga. Ja, men det är luftslussen. Det är en bugg. Nej, men han sitter väl i bilen? Nej, han går upp ny från luftslussen. Okej. Okay. Det pratar alltså Mellos, inte Kinro. Jaha, okej. Okay. Men vad gör du, Kinro? Jag kör ju blind. Okej, okay. Rakt så, nej. Höger 4-5. Ja, nu hittar du tillbaks. Ja. Jag har sett dem här tiden, men jag har inte lyckats ta mig förbi stenarna. Okej. Okay. Ja, jag har det på film, så att du får se det sen. Ja, men du och jag som brukar. Ja, är det värst för mig eller för dig? Nu ska du ta bilen eller? Vad ser vi det någonstans när vi ska hem? Men Kino, ska du ta bilen som är till min höger? Funkar inte den här då? Fast den till höger om är en RC. Den du har nu är en RN. Den till höger har boost. Snabbare. Yeah. Jag kör snabbt nog ändå. Kan jag säkert köra långsammare? Det kan du om du har kontroll. Bollarna är ju den här faktiskt. Ja, det är väldigt få saker som blir säkrare när man kör snabbare. Ja, okej. Okay. Ja, i alla fall. Härifrån, vilket håll ska vi om vi ska till Dorvin? I förhållande till vilken av bilarna nu? Förlåt, jag ser ingen... Jag har inte fått... vad heter det? Kompassen. Nej, men fordonen, markfordon har inte kompass. Det är, nej, bara, det är bara skepp. Jag glömde det. Däremot så kan jag ge en riktning till er. Rakt åt det hållet som jag pekar med skeppet. Det vill säga den röda
cyklonen som är... Jag ser faktiskt inte markers. Vi ska svänga runt alltså. Ja, precis. Motsatt riktning till recon. Jag ska bara sätta det små pixel från att man blir lite ass just nu. Ground vehicles general. Skjut bort över den kullen där kan man säga. För er som sitter i fordonen, ser ni bergskedjan på horisonten? Lite högre bergen. Jag styr upp bergskedjan där. Ja, precis. Ni ska hålla till vänster om dem. Det här mellan den och den kullen jag hoppar på kan man säga. Ja, precis. Den kullen rätt förut. Men sen så, där bergen är som lägst till vänster så att säga, dit ska ni. Ja, där är en stor sten i vägen framför oss just nu. Med oss, bli klar. Jag ska bara fixa kontrollen lite fram, sorry. Så... Kan man inte ta den där nu? Kan man inte logga in på sin kamera? Där, försöker utgå här. All right. Vi kommer också köra lite sakta här, så... Kan vi till i lov, helt enkelt? Ja. Yeah. Bra. Nej, det var inget. Då ska jag se, vart pekar du Harbard? Regn där inte. Vi åker bara. Okej. Okay. Här. På det här hållet. Vi ska över den här kullen, sen ta lite åt höger. Förbi det bordet. Rakt förbi bordet som ligger på kullen där uppe. Jo. Det är ett bord där uppe? Ja, men det är nog, ser ut som ett stort städ då. Eller arbetsbänk. Åkte jag ifrån någon nu? Ja, det gjorde jag. Ja, och Kinrov åker sin egna väg. Verkar så hålla sig 100 meter från toppen. Oj! Oj! Varför det? Tappar jag vad jag fanns på vägen. Kinrov åker längre ner till höger om oss. Yes. Det står stilla för jag hoppade runorna. Mm. Precis, rätt så den riktningen ni kör. Den vita bilen. Yes. Ja, det är tomten, ja. Mellan sin röda, precis. Åh, oh, där var det träd. Oj, fastnade du? Nej. Götta. Jävlar. Det kommer ta en stund det här. Ja, det är så jävla... Därför jag tyckte att vi skulle ta... Vem är det som öppnat ska tejpa? Jag ska tejpa dig, tomten. Oj, wow. Nice. Vi får ta golfbilarna. Fy fan! Ja, men vi är där om tre dagar. De hade redan varit trasiga nu. Ja, det... Då jag kör third person. Alltså, ja, det är mycket lättare. Ja, jag kör också third. Jag kör utan gas också. Eller vad heter det? Boost, bara för att inte köra iväg för snabbt. Men jag vet om jag gör det ändå. Mm. Ja, tomten är en kilometer framför. Jaha. Då kanske jag inte ska bromsa in lite. Jag tror du kan börja gasa lite mer. Alltså, det här är tredje gången jag försöker hoppa till Rorville. Först hoppade jag in en kille i min Cutlass Black och kastade handgranat så att vi båda dog. Det hände mig alltid. Och sen hoppade jag in. Och så var det en annan kille som hoppade in i mitt skepp. Med clowndräkt. Och han sköt mig och tog mitt skepp nu. Så hade han clowndräkt? You came to the wrong neighborhood, motherfucker. Ja. Verkligen! Vilken zon är du på? Våldad av en granat, våldad av en clown. Vilken clown? Är det Halloween där? Jag vet inte vad Kinrow tar vägen. Ja, det laggar alldeles för mycket. Det är så. Jag tror att det är vädret som gör det när det är den här sopstormen. Jag har ingen storm. Jag ska ringa storm. Har du lagt spel på medium? Nej, jag har värdekastdator. Fan, det jag ska faktiskt höja lite grann så att lite senare. Nu står han still, tomten, så du vet om det. Jaha. Sorry, I'm on my way. Jag tänkte att jag skulle höja scener, eller vad heter det, objects och sånt lite grann, bara för att den... Jag hoppas det är stört alltså. Ja, you know. Jag ska fan testa... Åh jävlar, åh jävlar! Jag har claimat mitt skepp, så att... Hoppas han blir nerskjuten.
och hamnar i finkan. Vad då för? För han dödar ju mig. Ja, jag tror inte han bryr sig om det i och med att han dödade inom Armistice Zone. Vadå Armistice Zone? Var är du någonstans? Tomten, jag hittade precis en grej som kan typ göra sånt som man kanske kan köra lite bättre. Det finns ju, om du trycker C så tar du bort autohandbroms. Då rullar bilen istället lite grann innan den stannar. Det blir lite lättare typ att styra. Oj, det blir jävligt mycket lättare att styra. Ni är på helt rätt kurs. Ni ska mitt i svaget där framme. Yes. Är det träning till daimålet eller? Ja, lite. Fast de här fordonen går dubbelt så fort. Som den klass alltså, som ni brukar ställa upp i. Precis, ni körde ju... Rover. Vad var det? Ja, Rover. Var det bara den ni körde? Ja, båda åren. Ja, fastnade i en sten nästan. Jag gjorde en dålig plott. Kanske jag skulle kört Rock Minus istället. Ser du mig? Jag ser det jävla bra. Ska jag ramma dig ur? Nu tog jag en Aurora istället. Vänta, jag framkallade min Aurora, men... Det är inte dig. Ah, där. Det är min MSI som kom ut istället. Vad är det här? Så kränkt han låter. Alltså, du är väldigt talangfull med oss för att hitta stenarna. Du studsar liksom mellan stenarna. Som en pingpong, eller så här, vet du det? Som, ja, men som en flipperkula, precis. Ja, pingpong. Vilka poäng får jag? Jag tror att det är... Snart är det för fan tilt på dig. Noll poäng, du får bara kul. Oj! Där blev det tilt. Jävlar! Men du fångade det ganska bra. Ja, du fick ju rätt. Rätt orientation. Ska åka upp i Asta på ditt område. Hörde du hur glad han lät? Det var parningslätet som lättar också. Fast night. Han var en sten. Ja, jävlar. Mellos körde om tomten. Wow! Nö! Vad fan? Vad fan? Ingen tävling. Nu parar ni er här. Kom igen nu, Mellos. Har ni sett tuppen om jagar kycklingarna? När hönorna jagar han väl? Jag vet inte. Ja, så tar det. Vad hände med din uppväxt? Att du kollar på tuppar medan som jagar höns? Eller är det en metafor? Eller... Nej, de gör det. Hönsen vill verkligen inte göra det, men tuppen, han ska fan ha sitt. Liksom. Han kanske var en pedofiltupp som jagar kycklingar istället. Jag måste berätta något sjukt. Alltså, Måste eller vill? Jag vill också. Men det är olika saker nämligen. Måste och vill är helt olika. Det var en tupp som typ kägade så mycket och var så jävla aggressiv att han typ inte lät de andra tupparna käga. Att de var tvungna att slakta den bara för att de andra skulle få lite action. Jävla kärd. Men för hönorna spelar det väl ingen roll, de får ju sitt i alla fall. Ja, fast de brukar springa iväg. De låter väldigt panikslagna när de gör det också. Okej. Var försiktig med den där toppen. Nu är du lite på sidan av kanalen kan man säga. Ja, men det går bra. Den där har ju såna här trustrar under, har den inte det? Ja, det now I vet. Ja, den har sugkoppar men... för mig. Ja, men det är därför den håller sig. Ja, men det är sånt som så här små minitrustrar som trycker ner den på rätt köl. Har jag för mig. Vi ska se, han står igen ganska snabbt. Har du stannat? Ja, han står still. Ja, jag bara en liten snabbis här. En lite snabbis. Vi är på väg till Lårbil och han stannar på en snabbis. Okej. Okay. Det var jag. Det var inget. I'm good to go. Jag har passat i ett träd. Fast, ja just det. Det var han som sa att man försiktigt och hoppa ner. Ja. Du gjorde typ samma som jag. Ja, men it's good to go. Typ. Ska se, jag ska leta upp dig.
Där var my way. Det är lite roadtrip där, men bara... Ja, det är ju det. Och okej, okay, om du ska åka över den här kunden och åka fort. Min hastighet kommer inte palla det. Jävlar, hej du. Ja, där kommer du. Jajamän. Satt upp en. What? Ja. Den är fan barnstudierna snart den här streamen. Det var den innan du ens startade streamen skulle jag påstå. Ja, jag vet. Det har en sån barnförbjuden symbol. Ja, jag klarar mig perfekt. Jag har svårt att avgöra det här. Det är jättedåligt väder. Jaså? Ja, jag har sopstorm. Helt klart med mig. Ja, men det är liksom inte... Det, alltså det här med väder och det är inte synkat mellan klienterna, tror jag. Nej, jag har för mig att det ska vara det. För det är därför vissa ibland kan... Typ när man går långsamt och så. Mm. Det är bara att inte vädret synkas i visuellt. Ja, precis. Jaha. Checka detta stället. Ah. Nej, men kom igen nu! Vi har 68 kilometer! Nej då, det är bara... Vad är det kvar? Men vi vill också utforska lite delar på planeten. Antar jag. Men gärna inte när vi har... Det är bara 54 kilometer kvar nu. och dessutom när ni kommer fram här nu i... ni ska runda det här berget som är på vänster sida. Jepplar. Jag vet inte om ni kan se det, men det är som en bergs rygg på vänster sida. Den ska ni runda. Till vänster då? Eller ska vi köra, ska vi köra till vänster. Till vänster alltså. Vänta. Vem flyger du eller? Ja. Aha. Om du kollar en stream så... Nej, jag har bara en skärm och jag vill inte tabba ut varje gång ni vill att jag ska titta på streamen. Nej, då förstår jag. Ännu en enhet som inte gör sin fulla potential. Det är riktigt dåligt väder för mig, så jag har jättedåligt. Jag tror någonting har buggat för mig för att hela min skärm lutar. Du har tappat ett hjul bara. Håll inne allt, tryck L. Allt F4 funkar också. Vänta, du vet på där kan du också vara. Om du ser i third person. Ja, du har samma lutning som jag. Nej, men det är berget. Det är på ett berg. Ja. Alltså, du är lite som kollegan som typ sa en gång. Han fick ett papper i handen med en bild på. Han bara, ursäkta, men min bild är upp och ner. Han bara, wow. Och vi sa, du får ställa dig på händer här mot väggen helt enkelt. Ja, instruktören sa ju sig till honom att vänd på pappret. Kul om inspektören typ skriver ut en till bild. Ja, eller hur? Men det, alltså, den killen var egentligen alltså, smart. Men du vet när man överanstränger sin hjärna lite för mycket. Så, ja du vet. Precis så långt har inte jag gått. Vi hade en arbetsledare som läste... ritningarna upp och ner, så vi grävde på fel sida och kom åt elboxen. Aj, för fan. Det roliga var att både jag och grävmaskinisten sa så här, alltså där i hörnan finns det en sån här elbox, så är det säkert att det är på den här sidan och inte på andra sidan gatan. Och då han bara, nej det här, jag är ju helt hundra, de har ju markerat det här, vilket inte stämde då. Vad jobbigt. Det blev en dyr nota för företaget. Fick han behålla jobbet? Ja. Men nu som toalettstäder. Det var en jävla smäll. Han var släkt till någon väldigt högt upp på företaget. Vad jag fan med. För vi trodde också att han skulle få sparken, men nej. Vad? Misstag som alla kunde göra. Tydligen. Wow. Vi ska till vänster om de här topparna ni har framför er. Yes. Jag hatar Lorville. Jag hittar aldrig vart spaceporten är tills du är på fel zon och får varning och blir beskjuten. Hur lyckas du? Blir beskjuten. Du åker åt fel håll. Och vi åt fel håll. Nej, det är rätt håll. Men du var åt fel håll. Jag menar... Oh, jävlar. Alltså de säger att det ska finnas massvis med easter eggs på planetsidorna. Ja, det gör det.
Så problemet är dock att du har så stora planeter, så det är ju, jag menar, han, vad heter han? Jared Lando, Disco Lando. Han har gått ut lite då och sagt att det finns lite saker här. Det var ju så folk började hitta de här träden med de första frukterna. Runt Microtech ska tydligen finnas många saker som vi inte upptäckt. Ja, precis. Sten? Hitta en sten. Nice. Alltså det är lite mycket trash här för att vara Hurston. Säkert. Nej, för att vara säkert att köra. Ja, alltså, det finns väl en Jag ser Hurston! Titta! Really? Norville, ja! Du, nära Norville så finns det, om vi är på åt rätt håll, så finns det faktiskt en racebana. Typ. Men ser du Norville härifrån? Jag ser Norville. Jag har inte kommit över värdighet ännu. Jo, jag ser det på din stream. Jag bytte över nu bara för att kolla. Open your fucking eyes, Mike! Vänta, va? Nu kollar... Jaha, det har inte gått. Ska jag gå över kanterna kanske? Ja, precis. Om du stannar där. Ja. Och så vänder du åt höger mer. Höger. Höger. Nej, inte åt din höger utan... Där. Rakt fram. Ja. Där du ser. Ja! Alltså, det där är ju så jävla episkt. Det där är rätt kul. Det är rätt coolt. Ja. Synd bara att man måste typ guida det. Men höger? Nej. Det är lite dimmig. Alltså, din andra höger. Han är du runkar med. Eller som brorsan lärde mig. För att förstå hur man säger höger på albanska. Du håller osten med höger hand. Ah. Ja. Va? Jag fattar inte heller. Håll med bara. Jag känner mig iakttagen. Vänta, hur många kilometer ifrån är vi nu? Hagbard? Från Hurston så är vi... Eller förlåt, från Lorville, det är 44 kilometer. Så vi har inte åkt halvvägs än. Wow. Och vi ser den här ifrån. Hur snart kör vi? Ja, men man såg den redan från början också om man tog lite höjd förstås. Ja, jo, precis. Som svar på din fråga med oss, vi åker inte fort på grund av att vi hela tiden måste bromsa och så. Ja. Jag ser fram emot, var det 3:17 vi skulle få väg? Det ska bli så jävla kul! Ja, att få uppleva liksom en riktig, ordentlig... Ja. Coolt, jag hittar er nu bara för att ni drar ju upp damm när ni kör. Det var därför jag hittar er. Jaha. Har du tappat bort? Jag har tappat bort. Men jag har ju för fan perpetual dust trash storm hela tiden. Ja, precis. Åh jävla, sätt inte igång night vision. Jag har faktiskt tagit bort reshade tillfället för att den... Vänta, hur fick jag landning till stånd på ett ställe där jag inte kommer in? En bugg. Det känns lite som det är typ svaret mellan de flesta. Vänta, har jag tappat bort det? På A svarar vi Star Citizen och på B... Detalj också, och C vet inte. Det var en bit iväg, sorry. Ja, men då bromsar jag in. 2,8 kilometer iväg. Men hur snabbt kör vi egentligen? Jag tror nu håller vi nog en högre... Alltså... Jag tänker kilometer per timme typ. För jag kan inte se hastighetsmätaren. Nej, men vi kör ju meter per sekund nu. Det är så vi mäter hastigheten. Det har buggat på din skärm, C, för att på min skärm så har jag en hastighetsmätare. Den här bilen kan toppa ungefär 90 meter per sekund. Ska se, hur snabbt blir det nu igen? 90 meter per sekund är 100 kilometer... nej, det är inte alls. 30 meter per sekund är 100 kilometer i timmen. Ish. Mm. Så vi åker 300 kilometer i timmen. Och generellt så har jag sett att vi är uppe i 50 meter per sekund. Så strax över 100 kilometer i timmen. Men ja... De har ju bara använt det som en udda metric. Det är ju inte exakt. Om inte Hardware så ifall han markerar oss. Det blir snabbt att köra. Jag fan man kan se det. Jo, men jag ser ju bara meter per sekund också. Okej, men då är det typ 50. Snick. Nej, jag ser det. Är det rätt mycket pang-pang på den där alltså? Den här, ja.
Och de har S2 då, allihopa. Kolla här då. Jag vet inte fan hur jag lyckades landa. Det här var ju fan coolt. Eller? Åh, det skulle kolla på. Jag gjorde en riktig raketlandning. Landade på rumpan, vred på skeppet och nice. Kom på alla fyra. Jo. En bukake eller? Men... Har du kunnat flyga mot mig och göra en så här bullet flyby? Okej. Väldigt nära nu. Du är så många meter över mitt huvud. Ja, jag vet. Lite kul måste man ju ha ändå. Ja, lite kul när vi åker för vårt liv. Mellos, du är 250 meter bakom oss nu. Hade du kunnat göra så här bullet flyby? Att du flyger förbi mig och skjuter ihjäl mig? Nej, det kan jag inte. Utan att träffa mig. Varför vill du ha det? Jag vill ta en cool bild. Ja, det kan jag väl göra då. Men jag tänker inte skjuta ihjäl dig. Nej, alltså du får inte träffa mig såklart. Jag flyger förbi. Om du kikar på en stream så ska du ska skjuta ihjäl honom, men du ska inte träffa honom. Ja, just det. Nej. Ska du dö av rädsla då? Eller hur tänkte du? Du får inte glömma att skrika ugga bugga bugga i chatten också. När jag var yngre så sa jag raka kurvor. Ja, är du beredd då? Ja. Är du beredd för de raka kurvorna nu? Jajamän. Det finns ju raka kurvor ju. Jag tänkte mig att du skulle flyga mot mig, men jag guess... Jaha, ja, men du får det du beställer på det sättet du beställer. Ja, alltså det ser ut som man kommer fram för det också. Ja, men jag kan komma framifrån. Kikastrymmen där, så ser du vart jag tycker att jag kan inte göra det för att jag flyger samtidigt. Alltså, och ska inte skjuta ihjäl min kamrat, men nu kommer jag här mot dig då. Japp. Det är bara att skjuta. Det blev inte så coolt som jag trodde. Never mind. I alla fall, jag fortsätter åka nu för jag vill inte sitta här och sitta och kolla på när ni sitter och trallar varandra. Jag ställde i alla fall upp när någon frågade. Ja, det är... Jag är upptagen, jag har båda mina händer på ratt. Och inte tralla till någonting man gör med träd. Det också. Jag tycker inte vi behöver reda ut det här på streamen. Tralla är väl när man... Det är när man tar bort grenar och sånt på träden. När man huggit ner trädet. Så om jag och Hagbard trallar varandra så hugger vi ihjäl varandra. Du rensar grenar. Ni rensar varandra så att ni gör ju... Ni gör stocken len tycker, om man säger inte, så. Jag tycker inte vi behöver utreda det här på, på streamen som jag sa. Vi gör stocken len. Alltså, ni är snustiga. Och få till det till något annat, det är väl inte mitt fel. Du sa att vi blir rensade. Hagbard, kan du göra mig? Mellos, det var sista gången jag gjorde en tjänst där. Jag kommer bara bli någonting till. Oj, nej, det händer inte. Var det bra för dig också? Ni hittar samma hål bakom stenen där i alla fall. Jag såg det på hans screen, det var lite kul faktiskt. Det är lugnt, de har sexen. Sen på censur så är det bara du. Nu hängde inte jag med. Jävlar, det är helt fel. Aj, ser du inne? Åk ner istället, det är bättre där nere. Ja, jag vet, jag åkte helt jävla fel. Oj, shit, akta för träden. De är... Kaktusarna är livsfarliga. Tralla träden. Kaktusarna är faktiskt, du kan skripa igenom bara utan problem. Men träden... Ja, om du kör tillräckligt fort. Jaha, ja, Ajs dragit. Nej, jag är alltså, han är inte in. Men oss, kör, du ligger först. Ja, alltså. Du har missuppfattat hela det där med tävling, Mellos. Alltså, man ska inte vänta in de som ligger efter. Du, de tävlingarna jag kör, där vinner alla. Där är alla förlorare, nej men... Är det här en till referens till det här med tralla, eller...? Här på vem som väntar varandra först. Jag gillar att alla pratar samtidigt. Oj, nu blev ni... Nu glödde ni ett tag där. Ja, oh, han körde in i mig så jäkla hårt. Så nu är min stock i alla fall igen. Fast, oj, jag har combat musik också. What the fuck, jag körde in i dig. Han körde in i mig så hårt som min bak glöder. Alltså,
tolka det hur du vill, det, men jag säger bara att... Skämt, har ni hört skämt med Superman som vill ta sig ett litet snabbt ligg med Wonder Woman? Ja, så osynliga mannen över. Ja, precis. Ja. Ah. Det hade ingenting med detta att göra. Nej. Nej. Jag vet inte, är det så... Jag bara får den här visionen i huvudet. Är det så du gör med alla offer du våldför dig på? Det beror på, är de osynliga? Som, då, liksom precis när du avslutat din våldföring så säger du: det här påminner mig om en gammal historia om stupen, stålmannen. Alltså, enligt dig så häller jag bensin över dem och bränner upp dem. För du sa att din bak glöd ju. Ja, det kan ju också vara friktionen ju. Ja, jag tänkte precis säga, det var väl en friktionsglöd, friktionshetta vi kände där. Nej, så såg jag inte. Det kanske var så snabb. Ni pratade om motorsågen när ni kvistade det här trädet, antar jag. Jajamän. Ja, trallade trädet. Vi trallade trädet tills det... Vi har inte smörkt det med tillräckligt med vapenolja, tror jag. Ni vet att jag laddar upp den här på Sweamps YouTube-konto sen. Ni vet om det, va? Så du menar att det är ett hot, eller vadå? Ja, det är bara så att ni vet om det. Här kommer bli vårt nya reklam till nya medlemmar. Sweam, där vi har Lena stockar. Tralla på. Där vi trallar varandra tills de blir Lena. Vad de menar, så att det glöder i baken. Vi vet om öronen. Flera års erfarenhet. Tomten, nu är en kilometer framför Mellos. Right. Ja, okej. Okay, ska jag stanna? Nej, nej, Mellos, du ska inte stanna. Pass på höjden. Det är stenar bakom höjden. Vem var det som kunde låna ut lite pengar för att köpa en Cutlass Red? Ja, du kan få typ 50 credits av mig. Det är typ allt jag har. Jag tänker att jag har märkt att vi behöver fler Cutlass Red, för att vi har en tendens att döda varandra och förstöra Cutlass Red, så att... Har en tendens att dispana dem. Det också. Mycket saknar du? Förresten, Hagård, ser du det? Jag tror att du måste nog se en... Jag har 750 000, så jag behöver lika mycket, va? Den kostar väl 1 och 3. Ja, så är det därför du vill göra uppdrag, okej. Men alltså, inte du reset snart? Det är det. Jo, väldigt snart. Jo, det är därför de som har mycket pengar ger bort massa pengar. Ja, Nova Pitch hade ju jävligt. Alltså, så blev det ingen reset, så alla gett bort och slösa bort pengarna. Ja, du, det skulle fan vara lite kul. Ja, vi har lyckats lösa det här, så vi kommer inte resetta. Alla bara, what the fuck? Vänta, varför resetta dem? Är det bara för att det är en... Nej, men det måste ha en databas och alltså, vad heter det? Akkumulator och reset, helt enkelt. Ja, alltså de byter ju upp. De splittrar ju databasen i en AI cache. Nu är det inte en databas som det är. Idag är det ju en databas för allt. Och nu ska de dela upp den där. Oh. Fallvägs nu då? Distant, ja, precis. Men det är typ 10 centimeter utanför som de här dörrarna är. De här gatorna där vi parkerar. Mm. Ja, men det stämmer. Ja, nu ser man till och med Starport-skyltarna glittrar. Synd om jag inte kunde se first person, för att det är så jävla dålig fobi. Jag kör ungefär i 54 meter per sekund. Ser ni? Hur mycket behöver du då? Jag ska kolla hur mycket den kostar så att jag inte lurar på dig en massa pengar. Du, vänta. Hagbard, checka detta för som smånen innan. Det finns typ en racetrack här. Nej, jag kan inte titta på dina streams. Jag har ju redan sagt jag menar inte checka stream. Jag bara menar när du med. Jaha, Cutlass Red kostar 1.8. Ja, men det finns någon form i gruvorna här framme. Så... Så jag behöver... På min stream så är det bara... 1.1 behöver jag. 1.1. Japp. Det här är OCD. Och jag fucking hatar det. 1, 2. 1, 2, 3. Har jag inte kontakt med dig, Mellos? Jag vet inte var du tog vägen. Jag är på
bakom dig till vänster. Vänster. Jaha, du åker en annan kontakt. Nej, han ligger här. Men han ligger väl, kan det vara 500 meter bakom. Jag kan se first ungefär 320 meter. Och du ser mina ljus. Ja, jag kan sätta på min också. Här finns en, ja, ser du det? Ja, det är ju gruvorna måste ni försöka passera här nu på något sätt. Vad kan hända? Ja, det är djupt och ni kan dö. Är det vatten? Det vet jag inte. Men det är ja, djupa det hål i alla fall. Ser vi glada på att landa i mjuk eller? Mm. Vatten är ju livsfarligt i det här spelet. Tydligen. Nej, vad är det? Vatten spränger ditt skepp. Vad har vi lärt oss idag, barn? Okej. Att jag ska skaffa vattenpistol nästa gång jag ska skjuta ner något. Dödar allt. Allting sprängs. Jävlar. Eller sparar du bara spruta lite vatten på. Tack så mycket. Utan att spana en Idris liksom. Äntligen. Tänk om det är någon som stänker vatten och han tvättar sig. Det är som i tvätthorn. Ner på durken så bara kabam. Så. Kul att läsa den mission report. Ja, varför sprängde en av våra bästa idis här? Nej, det var någon som gick på toa. Precis, kissa på sidan liksom. Ingen sån här jättesäkring alls med vatten och gas. Vi måste köra upp till vänster. Jag ska säga Tomte, jag tror du har kört till ett litet olämpligt ställe. Gotta turn back. Kallar du mig olämplig? Nej, men det går nog att forcera där också. Ibland. Kör upp där bara. Lite till vänster. Vänster sidan av den kulan. Det är bara att ta en fin bild här. Ja, nu försvann stormen. Jäklar vad bra sikt det blev. I can show you the armistice nu, vad tråkigt. Eller sväng till vänster där om den sidan. Det är samma sida som tomten. Jag saknar fyra stycken UE. Jag kan inte köpa det. Det får du allt jobba för. Jag har 1,810,496. Inga problem. Låter du så stolt? Vänta, Hagbard, jag har kört för långt fram, va? Nej, alltså, du ligger ganska bra till. När du kommer upp för krönet så... När du ser byggnaden så ska du ju till vänster om den. Nej, jag ser byggnaden, men jag tänker för Hagbard. Mellos menar du? Ja, Mellos. Nej, men han är på väg upp. Han kommer nu över krönet här. Ja, tack så mycket. Ser du? Vänster. Man känner sig typ när man ska bringa till glada korset. Vänster Mellos. Han kör du ner igen. Ni ser de här rörerna som går i luften. Till vänster om Lorville-byggnaden. Ja. De ska ni in under. Jaha. Oh, så vi kan inte köra direkt mot Lorville. Ni ska inte mot byggnaden. Ni ska de här rörerna som går i luften. Det finns ju sex huvudingångar, plattformar där man kan spana och spara fordon. Precis, under de här rörerna så är två eller tre av dem ligger vid de här rören. Sen skulle det finnas en på andra sidan, varsin sida av det också. Ja, men det är ju sex stycken runt ju. Det är ju liksom två på vardera, eller tre på vardera sån här sida kan man väl kalla det för. Nu går Melo. Är jag på rätt? Nej, topp rakt upp fram där. Oj, okej. Här var det ett stup. Där ska vi till vänster tillbaka. Ja, också. Ja. Jesus, vi är inte i luften. Ja, hon kan reka lite framför här. Vänta, jag måste fixa en grej för jobbet. Ja, Mellos ligger på bättre kurs. För där är det ju väldigt brant där du är, tomten. Ja, brant är det en håla där. Först. Ja, verkligen. Är du där nere? Upp med dig. Men... Ja. Kör rakt fram där nästan, för då kan du klara det rätt ont. Vad är du? Jag kollar på min social, eller?
Jag fastnar i ett träd. Det går ut. Åh. Jag laggar på mycket också. Men jag fastnar, kommer inte loss. Han blir beroende av lampan, så då gör vi så här. Så. Ska det här gå till? Ja, men den måste påverka HDR. Eller inte HDR, vad fan heter den? Det är oj, shit. Det var inte svårt. Jag måste släcka min jävla lampa igen, eller? Nej, nu vart det ju skitbra med Night Vision-delen. Mm. Kör emot mig, där jag var. Så kommer ni att... Jag försöker se var du är. Jag ska. Jag är nog till vänster om er. Där borta? Ja, ni kommer inte kunna forcera. Det är som liksom berg nästan där. Den är. Okej. Var det inte vatten så? Nej, då är det ingen fara. Oj, vi kan se, är det där Magda som vi ser i himlen? Magda, Ita... Ja, men det kan det vara. Ser jag knappt inte. Men no, sure, det ska man väl förvänta sig från oss. Jag är rätt på Betlehems för honom. Eller är det? Wow, det går verkligen inte att se till det piss som man kör i first person för att... Det dammar sämst. Det blir just vibrationerna i och med att du inte har någon dämpning för vyn. Din kropp följer så strikt bilen, så varje gung, varje bump gör ju det ett helvete. Mm. Ja. Jag gör ju på hjälp. Typ. Men kör mot mig bara så kommer ni att forcera. Det går inte att åka rakt emot. Jag kommer strax tillbaka. Oj, här var ett stup. Fan, det var lite grym historia faktiskt. Men det ska nog vara fan. Fan, när jag sätter igång min grej här snabbt. Mm. Kan inte skriva i den chatten också, Wolfgard? Det är klart jag kan. Du ser väl att det går jättebra. Jo, jag ser det. Vad missar jag just nu? Jag skrev i Twitch-chatten. Han försvinner ju i mängden där det är alla som skriver massa inlägg. Vänta, är det så, hur många tittare har du nu? Ja, men det är väl 342 just nu. What the fuck? Nej, jag skojar bara. Det. Har ni inget bättre för dig? Nej, men det kanske är tre tittare då. Tittar han och skriver 342 inlägg. Nej, jag har ingen facecam. Va? Då är det ingen riktig streamer. Ja, riktig streamer har ju facecam. Jag får titta på mina gamla streams, där hade jag facecam. Han har full bodycam. Precis, jag har crotchcam istället. Jag streamar på chat. Var det inte du som klagade på vår... Hörrni, ni ska ju mot mig, inte ut där över stupet. Nu, ja, skyll er själva. Oh fuck, hur fuck är jag nu? Ja, det är... Alltså, i fin, den här bilen klarar ju detta. Åh, oh, okej. Okay. Jag trodde inte den skulle göra. Men problemet är för dig att komma upp på andra sidan, för det ser likadant ut där. Men jag har ju kört förbi dig, Hagbard. Ja, jag vet, men du har kört rätt. Och efter du ska hålla liksom höger efter du passerade mig. Ja, ah, okej. Okay. Till höger om den här stora feta byggnaden här då? Ja, precis. För att det är, du kan nog runda den i och för sig. Men den här gaten är till höger om den där utlängan som du... Ett. Jag skulle alltså köra typ längs med höger sidan där egentligen. Ja, det var ju därför jag sa att ni skulle köra mot mig. Sorry. Det gör inget. Jag såg det, men... Han var upptagen med att... Alltså, det påminner mig om det där. Nu börjar han igen. I remember back in my day. No. Det här påminner mig om en libanesisk tortilla. What? Det lät gott. Ja, tabo, det tänker jag på.
Och det lät faktiskt ganska gott. Alltså. Vanlig mål lite. Alltså det är lite jobbigt. Om man stänger av lamporna så lyser inte bilen som ett jävla fartyg någon sväng. Det känns som att dina lampor är annorlunda från min. Jag vet inte om det är skinnet, men mina lampor är inte lika starka. Min framlampa är starkare. Mm. Ja, men det var baklykta. Ja, men det är olika ljuskäglor på dem har jag sett, beroende på vilket skin ni har. Det är så? Ja, alltså, det var blåare ljus på den vita och gulare ljus på den röda. Precis, jag tänkte också på det. Jag har jättebra lampor versus tyvärr då. Du ska vänster, 4-5. Så ja. Jag ser tomten nu, han är 14 kilometer. Jag tror fan. Jag når framme, det är ju där framme där va? Ja, du ser den gula skylten är där gaten är. Jag pekar där i alla fall. Det påminner mig om det. Vad är det vi ska göra nu när ni har kört bil? Ända fram till Lorville. Ja, no. Alltså det är klockan är 12:15. Vi ska in och gratulera varandra. Ja, kanske tala lite. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker det var mysigt. Men alltså jag tycker sånt där skit är kul. Jag är ju den person som liksom kan komma med på Microtech och kan tycka det är trevligt. Jag brukar göra mycket i IRL också. För att jag måste ju alltid in till skolan liksom. Jag är nog den där buggen igen så jag har bara 5 FPS. Mm-hmm. Alltså om du rycker upp kontrollen. Jag gillar att vi har pratat om att tralla i typ en timme nu och så säger han att ja, jag brukar ju gå ut i skogen och kolla på träd. Planerad verksamhet eller vadå? Ja, mer daglig verksamhet faktiskt. Så det här 4 FPS per sekund, den här buggen är så jävla förstörande. Du ska in under rörerna där och sen till höger direkt runt hörnet så är gaten där. Nej, men jag såg det där på skiten, den pekade ut till höger. Det är... Här är vi. Så.